Men helikopterplattan går väl tyvärr inte upp på den. Wow. Hiss 177. En awesome flourishant våningsvisare. Här har nog åkt många sjuka personer. Hydraulik? Eller? Ja, bra item inte. En jävligt häftig våningsvisare. Ja. Bailer och hiss. Bauer. Bauer. Gångförbindelse. Håll i. Hoppsan, Aina. Hoppsi. Oh, jag har hett helikopterklappar om den här. Jag åker ner till kulverten igen. Åh, vänta, vänta, öppna dum! Du måste få se en cool sak. Där, här. Dörr öppen. Jaha. Dörr öppen. Synd att det inte står när man håller in dörr stängd. Det är bara när man håller in dörr öppen. Så åker ni på en turiststolar. Wow. Dörren öppen, ja, gemensam. Det är bra. Ja. Det här var helt värt att åka den här isen med sjön. Okej, du kan stänga nu.